やんな、エンパイアーズ。Kanske borde älska burgna kvarter med knarrande parkett och gamla släkten i väggarna. Författaren tycker mycket om sitt sena 50-tal och är hemma hos uttryck som god dag stiliga kar och älskade leksaker i form av sin yeah. Ingrid och Georg kämpar begripligt och känsligt med sina drömmar om ett fritt kamratskap i äktenskap. Transmit on tech 2. Okay, we'll still send it code 3.